Så. Smör, tomatpuré. Smör, tomatpuré. Vetemjöl. Hallå. Här är två som tittar idag. Ska se. Ska vi se då. Det smälter smöret. Ska vi steka köttet. Yay.
ska vi se. Ja, det luktar jävligt gött faktiskt. Nej, vänta då. Det blir lite tomatpuré och mjöl, salt och peppar också.
fantastiskt exotiskt. Sen det tillsammans med idealmjöl och tomatpuré. Shit. Då har du liksom värsta grejen. Och när jag säger lite så menar jag mycket. Och lite peppar. Samma här då. När jag säger lite så menar jag djupt mycket. Så. Ska vi se. En matskild tomatpuré. Ungefär en matsked. Idealmjöl. Misstaget som vi gjorde en gång innan. Det vill säga, ta 2 deciliter oxfond utan att spä ut. Det är vad man skulle kunna kalla att bli lite mycket smak på det. Ja.
Så, nu får det stå där och puttra lite grann. Och fyran, det är övrigt kanske inte bättre uppfattas, men jag håller på att göra en burgundisk biffryta, även kallad biffbourguignon. Och där tror jag alla fransmän som någonsin levt dog för misshandlat språket ganska ordentligt. Lite bacon. Allt blir bättre med bacon, som jag brukar säga. Ska vi se. Ska vi strimla det då? Lite lätt. Och tillsammans med lite champinjoner och rotlök. Det är fint. Hur ser jag ut egentligen? Ja, det ser väl okej ut. Skymmer inte mycket. Då ska vi se. 1, 2, 3. Detta. Ska vi se då. Sätta lite mer, oops. Så. Baconet här. Lite snyggt. Det behöver inte vara så snyggt eftersom det bara ska ner i pannan. Och stekas tillsammans med, vad heter de, champinjonerna. Vitlöken och ner i grytan, sen så försvinner baconet, kan man säga. Så. Jävlar. Som ser ut som champinjoner och dödar dig om du har lite otur. Kan du också ta? Kan man också ta? Nej, inte jag rekommenderar. Ja, det ser ut som en blind. Skölj av. Delar i kvartar. Delar i kvartar. Kör. Lite lätt. Som en plätt. Så här. Bara att köra. Ska vi se. Det är fint. Så. Drajan. Chip shop. Ja. Hopp. Jag lägger det där. Så, vad händer sen? Blir det. Syltlöken, brunbacon. Ska vi se så de blinde. Bryna lite bacon. Vitlök. Och annat skoj.
Ja, ni som orkar titta på det här, ni är fan hjältar. Jag menar, vad fan. Åh, hej Krille. How's it hanging? Att du har liksom håller käften och försöker... Och försöker skala en jävla vitlök. Så det är så. Tjena. Väldigt trevligt få lite sällskap när jag lagar käk. Grovhacka vitlök. Behöver vara inte så stora bitar. Det kan ju hända vem som helst. Faktiskt. Och jag kanske hade lite väl mycket smör. Vad vet jag. Men smör är gott. Och ger bättre smak också. Så om ni känner för att... Fan, har vi löken? Se upp mina löken. Ja, shit. Har vi kommit till den alltså? Bajshumor. Ja, shit. Konflikt. Ja, men då så. Då kan jag ju fortsätta mäta. Nu ska vi se. Vad är nästa då? Det blir... Hälla av spadet från syltlöken. Syltlök. Av med spadet. Gött med syltlök. In i kocken. Vin. Då ska vi se här. Corky, how's it hanging? I hope you enjoy it. Or someone. And
Och nu har jag alldeles för mycket i pannan. Det är skitdåligt. Men så är det. Så. Varsågod, han var irriterande. Jag har ingenting emot kiss och bajs humor, men fan, någonstans får man dra gränsen. Vi ser då. Jag är ledsen över att vi inte får se Heroes of the Storm. Jag suger för mig inte på Heroes of the Storm, så jag tänkte att jag lagar mat istället. Ja. De är lite så här. Man får ta, inte det? Söva dem innan man gör dem. Ibland så vaknar de och då drar dem. Så, nu ska vi se. Ja, jag trodde jag skulle använda några lökar, men det visar sig att jag inte behöver några lökar förutom syltlöken. Okej, då ska vi se. Åh, fy fan vad gött det luktar. Vitlök, bacon. Ja. Nu ska vi baconet också. Mer. Det blir kladdigt där. Ja. Det blir kokt bacon. Ja. Lite annat. Nu ska vi se. Inte bra. Nu ska vi se. Pappa. Då ska vi göra en bouquet-garni. Det vill säga knyta ihop lite timjan, persilja och morötter. Det är lämpligt intressant. Stor, fet morot rätt ner i maten. Två bouquet. Det blir fint där, morötter är majs. Det är gott och nyttigt. Så. Ska vi se då. Jag tror det kan vara så. Det finns någon som ligger och viker sig av skratt just nu. Kolla. Fint. Nu ska vi göra kyckling.
Delat upp det lite. Som sagt, det är alldeles, alldeles för mycket i... ska vi se... I grytan, eller vad säger man, i pannan. Så, det här är lite garnet. Det ska bli. Men det var lite... Var lite handy med. Sax. Här har du det. Vi ser här. Ja. Nästan på Jensen så att det är dags. Ja, vi ser då. Just det, lagerblad skulle jag ha på den. Lagerblad och timjan och persilja. Nu ska vi se. Ta bort den här. Ta den med. Ska vi ta den här. Så kan vi stå där då. Puttra lite grann medan jag försöker göra den här jävla grejen. Det är, jag ska se, lagerblad, kanel.
Då ska vi se här. Okej, okay. Anyway. Oops. Nu ska vi ta titta på moroten istället. Det är mycket bättre. Mycket finare. Så, en till bokerbar garnning. Så tar man lite timjan. Sätt på här. Vi tar det som blir över från. Jag antar att det kommer bli fantastiskt lite kryddor. Men det är hoppsan. Ja, det ser ut att funka nu. Oops, sorry. Nu låter det så in i helvete. Det är som att bygga bomber där. Fast de smakbomber. Oops. Ända nu. Ah! Helvete. Nu simmar jag ju bild också. Ja, jag hoppas streamen funkar nu. Ser, oj. Ser så ut. Fint som snus är det. Så, då har jag ställt in. Och tar den här. Chippy chopp. Här. Oops. Damn. Och så. Nu gör vi en gång till. Likadant. Med denna. Så. Bästa kameramannen. Så, nu ser det för jävligt ut här. Men det ska vi ha. Oj, nu ska vi se. Okej. Då var det i stort sett klart. Sätt in huvudet. Det enda som fattas är fel, åt fel håll. Det enda som fattas är, hej hej allihopa, alla fem. Yeah, yeah. Yeah. Det här är en halv flaska vin. Jag har ingen aning om det är gott eller inte, men det lär ni märka. Vi ser. Mer. Mer. Och lite i koppen. Ah. Så. Nu kan vi dra upp den lite grann. Då får vi koka till det lite. Ja, det smakar inte så gott det där. Det är inte för så. Det ska jag. Den mustig. Sorry. Jag ska göra soppa mustig. Så. Då var det klart. Nu är det 1,5 timme i ugnen. Sen ska det vara klart. Jag ska koka upp först i och för sig. Hoppsan. Här säljer vi in över hela köket. Kör. Åh, Jesusfasoner. Nu ska vi se. Nu ska vi se.
Hej allihopa. Så om ni tycker det är roligt så kan ni alltid följa mig. För jag tänkte jag skulle göra det här varje vecka. Jag blir käkert på jobbet sen. Så om ni tycker det är fantastiskt roligt att garva åt mig när jag sitter och tittar på när jag lagar mat. Så kom förbi. Ska jag försöka laga vid 4-5-tiden. Vad klockan nu är. Varmt söndag. Bra skit. Göra mina favoriträtter. Och se, kanske ha någon slags... ja, det där är kanske inte så... Okej, vad gör jag nu? För det här är inte den roligaste byn, känner jag. Spontant. Får jag ju säga. Ja. Men, okej, få titta på när jag diskar då. Det är roligt. Sträckning. Nu har vi kortare. Så får ni mina med diskningsskills. Och nu diskbörsten längre. Som sagt, jag är lite ledsen att det inte är hero som det står, men ja, jag hoppas att ni förlåter mig. Det är ändå gött med käk. Käka käk. Käka käk. Det är gött. Så jag brukar säga. Som folk tycker det är tråkigt. Ja, diska är inte så jävla roligt. Så. Ja, men... Okej. Nu då, ska vi se. Lars-Olof. Dun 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 dun. Nej. Så gör vi sådär. Hejsan svejsan. Här är kameraåkningarna. Är fantastiska på det stället. Och värsta. Då ska vi bara få upp värmen. 175 grader, så de som har orkat stanna kvar. Får se om jag sätter in den i ugnen. 175 grader. En och en halv timme. 90 minuter. Så. Ska vi se. Ja, det blir skitbra det. En och en halv timme. Hur fan gör jag det? Då. Det är en annan femma. Men... Ja, men nu blir det min strånasoppa. Jag var... Less. Nu ska vi se. Veva. De här kameraåkningarna, alltså, de är ju fantastiska. Vad ska vi se här. Så. Diska klart. Thank you.
knurra i. Saftar vi på den på, där, på spisen. Så blir det minestronsoppa. Oops. Då ska vi se. Minestronesoppa. Hur fan gör man en minestronesoppa? Ja, det kan man fråga sig. Jag vet hur jag gör minestronesoppa. Och det är på lite goda grejer. Nu ska vi se här. Köttbuljong. En. Mer köttbuljong. Två. Bam. Så vad tycker ni jag ska laga nästa vecka då? Om det är så att det är någon som kommer tillbaka. Eller om det bara var... Det var väl kul, men fan man tråkig. Så, då ska vi se. Nej, nu ska vi spola lite vatten igen. Jag vet att ni alla älskar detta ljud. Så en liter. För två tärningar. Det blir finemang. Fan, jag hungrar. Jag behöver inte ha det gött. Ja, så. Kalas. Och här, här har vi liter. En liter. I med i grytan. Sås. Du, vad ont i magen jag fick. En. Blupp. Och två. Det. Fan, är klockan. Den är 43 så. Säg halv. Oops. På med plattan och medan det kokar får ni se min rygg alldeles för mycket. Kameraåkning. Yeah. Med skills. Med skills. Okej. Okay. Då är det basilika. Basilika. Ta en sax eller vad du nu har för skarpt och så bara klippa av skiten. Kasta. Så får det koka upp där. Vattnet kokar upp. Och nu ska vi se. Syns jag? Ja, jag ser mig inte ut bild. Bra. Jag jävlar. Gillar att laga mat. Jag är bättre på att laga mat än att spela Heroes of the Storm också, så det är därför jag kör det. Undrar, har ni några förslag på andra schyssta maträtter? Jag lagar gärna lite nytt. Jag får gärna lite nya tips. Sådär, det hade varit nice. Så en och en halv timme i ugnen, stå och titta på den, det hade väl kanske inte varit så roligt. Så, jag ska göra klart den här, sen ska jag streama lite Heroes of the Storm. Sen får vi se vad som händer. Det var rätt kul det här. Gott luktar också. Jag vet inte riktigt om ni såg mig, men ja, kanske lika bra det, vad vet jag. Så. Nu ska vi se.
Ja. Ska vi ha lite vitlöksklyftor igen? Två stycken vitlöksklyftor. Check. Nu ska vi se. Selleri. Två. Morötter. Reaction. En pulverk. Pastmacka. Sådär, nu ska vi se. Vi kan börja med vitlöken av så länge. Den är sprätt lätt. Jag är lite oklar vad jag ska göra. Jag tror att jag skalar den och lägger den i pressen. Det är nog det smidigaste. Eller kanske man skulle ta, streama i Mankimi. Det hade väl kanske varit något. Eller är det lite för traumatiserande kanske? Oj, ja. Thank you.
ska vi se då. Okej. Okay. Check it. Ja, oh, så där jag. Det är buljong. Gärna koka med lock. Så, kör du ut. Nu tar vi rotsellerin. Den här ser fantastiskt äcklig ut. Den ger bra smak. Fantastiskt bra smak. Vi får se. Vi får hoppas att vi ser. Hur fan gör vi med denna? Vi ser. Nu vet mina mad skills på kameraåkning. Glömmer jag av att jag har en kamera någonstans så kanske det simmar ur bild någon gång. Ja, det är nästan med det. Vad är det? Det är så här ut. Bra skit. Så trimlar man den och lätt så här. Skulle kunna ta och skala den också. Så här. Ah. Det här är smakligt som fasen. Bra skit. Bra i soppa. Billigt. Som jag, om ni någonsin får dåligt med pengar så är det bara att köpa en sockgrönsaker. Och så bara köpa sockgrönsaker. Slänga i det med en buljongtärning. Se om du kan hitta något kött. Korv. Salami, whatever. Kött som kött. Nu ska vi se. Kött som kött. Det är bara liksom att köra. Så har du en schysst. Ändra grönsaks. Eller köttbuljong. Köttsoppa. Det är fint. Det bästa är bra mål. Har du bra råvaror så fixar sig matchecket. Det fixar sig alldeles utmärkt. Har du dåliga råvaror, för fan vad bra kock för att dölja smaken. Då smakar den dagen riktigt rärligt. Ska vi se då. Lite slanta på detta. Hur mycket pengar man kan ha. Yeah.
Halsternacka. Ein Stück. Halsternacka. Gigantisch. Så ja. Fyra tappar alltså, det var värsta. Det är ändå rätt trevligt. Så det skulle vara ta längre tid. Och göra den burgundiska köttgrytan. Men det visade sig vara lättare än jag trodde. Och sen har jag gjort den typ 17 gånger. Det är rätt. Hade velat baka bröd också. Det är nice. Ett fantastiskt bröd. Någon annans kokor. Nu är det översta. Check it. Check it. This is. Det bästa. Tycker att det ser gött ut i lagen. Jag vet att det är gött. Men liksom, oopsies, nu kanske inte syns. Simma ur bild. Skrik på chatten så kanske jag ser det. Så om du är allergisk mot tomat så ska du inte göra de här recepten. Fundera på hur fan jag ska göra för att förmedla de här recepten till folk. Det är lite coolt. Så. Tomatpuré. Oj. Plaska i en matskedish. Det är lite smaken är som röven, klöven. Så det är liksom, ta i så mycket du känner att det blir bra. Ja, hej allihopa. Alla fem, alla som inte har varit med. Det är minestronesoppa här. Sambal ålägg, sketstarkt, sketgött. Ser ut som något katten dragit in. Men det är fint. Ja, färskatal. Ska vi se då. Grönsakerna. Frågan är om jag inte tar upp lite grönsaker. Det märks. I och för sig. Om det svämmar över är det för mycket. Om det är en bit kvar så är det för lite. Easy peasy. Just det. Ni kanske ser också att jag inte har i någon pasta. Det brukar vara pasta i min minestronesoppa, men den blir så jävla äcklig.
Om man har i den för tidigt, så jag skippar den helt och hållet så inte blir överkokt, så kokar jag när jag drar iväg till jobbet istället. Och det här är matlådor. Matlådor. Så, lite lök. Mm. Käka, käk. Mer vitlök. Boss. Jävlar. Vitlök. Enda rätta. Enda rätta. Bra mot förkylning. Tror jag. Det är säkert något placebo-effekt, men skitsamma. Fint. Gott luktar också. Det är så. Ja, ja. Så. Då tror jag. Jag kan ta lite mer sälj nästa. Bläm. Skala här. Då tror jag att det är dags nästan att börja köra någon slags spel. Faktiskt. Det är vad jag tror. Intressanta mönster det är på de här. Grönsakerna är mer tills grönsakerna är mjuka. Sen häller man i basilika. Nej, skit i timjan. Inte på det viset, men vi skippar den. Så, här har vi pösa. Dags att slänga på skrot. Nu kommer jag tappa tittare. Men det var lite så väntat. Oj, måste göra ordning efter sig. Det är viktigt. Framförallt så slipper du mums till mozzarella. Så slipper du göra ordning i köket efter dig sen. Om du gör ordning samtidigt som du... Vad fan gör man här? Ljussättningen är inte den bästa. Tyvärr. Ska vi se. Kan jag kanske ordna? Det här kommer vara så tappigt, va? Jävlar. Men kan man gå nära och så blir det dun, dun, dun. Blir det jävligt suddigt. Jaja. Var ju en bar på slottet.